Ja, 5 personer miste livet i attacken på Drottninggatan. Men hur många målsägande finns det totalt? Tyckte? Det finns minst 130. Vi vet faktiskt inte exakt hur många det är. En del av dem blev ju skadade själva men överlevde. Andra kanske ägde butiker som blev skadade. Man kan utgå från att det finns målsägande på Åhléns och företaget Åhléns är också målsägande. Vet vi hur åklagarna jobbat för att definiera vilka som ska räknas som målsägande? Nej, det vet jag inte exakt hur man har gjort. Men man, till att börja med så anmäler man ju själv att man är målsägare. Och sen är det en process också att bli godkänd som målsägare. Och för vissa är det naturligtvis helt uppenbart. Det är personer som har skadats direkt av Rakhmat Akilovs framfart. Naturligtvis Spendrups är väl också en målsägare. Deras lastbil användes ju i det här sammanhanget. Och Rakhmat Akilov är en av de mest omtalade personerna i Sverige under det senaste året. Vad vet vi om honom? Ja, det ska bli väldigt intressant att kunna följa det i förundersökningen som ju blir offentlig imorgon. Jag utgår från att polisen och säkerhetspolisen tillsammans med åklagaren har försökt kartlägga varje plats han har vistats på i Sverige, varje person han har träffat, varje jobb eller svartjobb han har haft, vad han har haft för synpunkter på politik, när blev han radikaliserad, om han nu blev radikaliserad. Vi vet att han skulle ha utvisats senast den 27 februari. Är det efter det datumet han bestämmer sig för att göra någonting sånt här eller bestämde han sig väldigt sent? Det finns väldigt, väldigt många detaljer som jag tror att många vill veta. Vår redaktion vet ju att han hade till exempel delat 2 stycken IS-propagandavideor på sin Facebook-sida. Det stod klart precis strax efter terrordådet, så att av någon anledning delade han de här filmerna, de här brutala propagandafilmerna från terrorsekten Islamiska staten. Men innebär det att han ville tillhöra den här sekten eller gjorde han det av någon annan anledning? Det finns så många frågor som jag hoppas att vi får svar på här. Och just det med tanke på koppling till någon organisation eller medhjälpare. Vad vet vi om hur han utförde dådet? Så att vi hade några medarbetare eller medhjälpare? Det vet vi ju inte. Vi vet ju inte om han hade hade han haft några utpekade medarbetare i Sverige så skulle de ju naturligtvis också åtalas. Det kan man väl säga är någon form av litet mysterium i det här. För att Rakhmat Akilov hade ju placerat inne i lastbilen någon form av explosiv anordning. Hade han gjort den själv? Hade han blivit instruerad? Var hade han köpt ingredienserna? Och strax efter terrordådet hade ju polisen väldigt många presskonferenser. Och vid en av de presskonferenserna så fick vi veta att den här så kallade explosiva anordningen, eller bomben om man så vill, hade skickats iväg till andra länder för att Sverige ville ha hjälp med att identifiera precis den här typen av sprängämne. En detalj som kommer att bli väldigt intressant att få höra mer om, förhoppningsvis imorgon. En annan sak som nog många ställer sig frågan till, att han använde en lastbil som vapen för att mörda oskyldiga människor. Var det en slump eller var det något han har planerat? Vet vi det? Jag kan inte säga om det var något han hade planerat och om han hade planerat sedan lång tid. Men vi vet att under det året, under de 12 månaderna dessförinnan, så uppmanade IS sina anhängare att använda i princip vad som helst, bland annat fordon. Det var en specifik instruktion från IS som gick ut till anhängare, använd fordon för att köra på och döda, skada så många så kallade otrogna som möjligt i vissa länder. Och det här skedde ju även då sommaren 2016 i Frankrike, i Nice. Det är ett väldigt känt terrordåd där 85 personer mördades med hjälp av lastbil. Och 9 månader senare så gör Rakhmat Akilov en liknande handling faktiskt. Vi hoppas att vi får information i samband med morgondagens åtal som kan hjälpa oss att
lyckas få reda på mer om varför det som hände på Drottninggatan förra året verkligen hände. Vi vet ju händelseförloppet, som sagt, anledningen bakom det, vad som föregick i Akilovs huvud. Det har vi inte fått höra så mycket om, men nu ska vi ta en tillbakablick. Vi ska se vad som hände på Drottninggatan den 7 april förra året. Fredag eftermiddag i centrala Stockholm. Drottninggatan sjuder av liv. Tusentals människor rör sig längs huvudstadens kommersiella pulsåder. En bit därifrån på Adolf Fredriks kyrkogata kapas en lastbil. Ett fordon som inom ett par minuter kommer att dominera världsnyheterna. Lastbilen försvinner i hög hastighet, tar vänster på Holländargatan, fortsätter förbi Wallingatan och så vänster igen på Kammakargatan. Efter ytterligare en vänstersväng blickar den maskerade föraren ner längs Drottninggatan. Han sätter fart, men vägen spärras av två betonglejon. Lastbilen svänger då vänster på Wallingatan och gör ett nytt försök. Den här gången forcerar mannen bakom ratten ett av de alltför bräckliga betonghindren och har nu fritt körfält längs Stockholms mest berömda gågata. Klockan är 14.53 när polisen får första larmet. Lastbilen dundrar fram drygt 500 meter i hög hastighet rakt genom folkmassan. Turister, skolbarn och shoppare försöker desperat kasta sig undan fordonet. En buss som kör längs Kungsgatan undgår att träffas tack vare chaufförens hastiga inbromsning. Terrorfärden tar runt en halv minut och avslutas först när föraren rammar Åhlénshuset nära tunnelbanenedgången. På Drottninggatan, ett inferno av bråte, skadade och chockade människor och flera personer som aldrig mer vaknar till liv. Förödelsen är ohygglig. I kaoset klättrar terroristen ur förarhytten och försvinner ner i tunnelbanesystemet. Svart rök stiger mot himlen. Det är fredag eftermiddag den 7 april 2017. Ett fullbordat terrordåd i den svenska huvudstaden av ett slag vi aldrig tidigare upplevt. Ja, imorgon så väntas åtalet väckas mot Rakhmat Akilov, mannen som ligger bakom attacken på Drottninggatan förra året. Ritva, en stor förundersökning, tusentals sidor väntar vi få ta del av, till viss del åtminstone. Men vad är det vi inte kommer få veta imorgon? Jag tror att vi kommer inte att få ta del av hur säkerhetspolisen har haft kontakt med andra länders säkerhetspoliser, säkerhetsorganisationer, för att ta rätt på vilka möjliga kopplingar Akilov har med andra terroranknutna personer. Det tror jag att vi kommer inte att kunna läsa om, utan det är ett arbete som fortfarande sker dolt, så att säga. Det som gör det här efterspelet, den här processen, annorlunda, inte unik i alla fall, men annorlunda från många andra terrorrättegångar, är ju faktiskt att gärningsmannen är vid liv. Vad innebär det? Nej, men det är ju otroligt bra, för att det gör ju att man kan få veta mer, och som brottsoffer och som land vill ju Sverige och brottsoffren vill ju naturligtvis veta, få så mycket klarlagt som möjligt. Vad var det som låg bakom? Varför gjorde han detta? Och vilka hade inspirerat honom? Det är jätteviktiga frågor. Sen kan det ju hända, vi vet ju inte, han kanske har berättat mycket mer för polisen om planer som aldrig blev satta i verket, om personer som har funnits i Sverige som kan ha haft olika idéer eller utbildningar kring till exempel explosiva varor. Så att man kan säga att på ett sätt så kanske han har varit en guldgruva för polisens utredare. Mm. Vad minns du om hur polisen arbetade med den här händelsen direkt när det skedde? Ja, vi kom ner springande, mer eller mindre bokstavligt talat, ett antal reportrar och fotografer till centrala stan och möttes ju direkt av bland annat polisens nationella insatsstyrka och andra terrortränade poliser. Där skedde en fredag och man hade precis dagen innan, eller kanske till och med samma dag, avslutat en stor terrorövning.
Så därför fanns vapen och fordon väldigt tillgängliga för polisen i centrala stan. Det är vad jag minns. Och sen så började jag ju jobba också med att gå på de presskonferenser som polisen hade då vid 6-tiden på kvällen, tror jag att det var, möjligtvis strax efter. Man hade flera presskonferenser under kvällen. Och jag har för mig att de leddes bland annat av Jonas Hysing, heter han. Och han är då nationell kommenderingschef och en av de polischefer som ledde terroristjakten från flera våningar under jord. Polisen har alltså en ledningscentral som du inte ska kunna komma åt som terrorist eller angripare. Så det här är vad jag minns, det dramatiska förloppet och när beskedet kommer att man har gripit misstänkt gärningsman, som han ju var då, vi hade inte ett namn. Och han greps ju i Märsta senare under kvällen. Och då måste jag ju erkänna att man känner en viss lättnad när det här beskedet kom. Mm. Det här är en händelse som naturligtvis berörde oss alla. Merit, du som var där så nära inpå och såg den här förödelsen, vad känner du inför åtalet imorgon? Jag tycker att det naturligtvis är väldigt bra att den här mannen ställs inför rätta. Har man gjort någonting sånt här så är det ju väldigt viktigt att rättsprocessen kommer igång. Han har ju erkänt att han har gjort det här, men det är också viktigt att veta varför. Och jag tror att det är otroligt viktigt för Akilovs offer att få veta vad det här rörde sig om egentligen. Det måste vara väldigt viktigt att kunna reda ut det. Mm. Stort tack, Ritva Rönnberg, som naturligtvis kommer att bevaka det här imorgon. Vi på TV4-nyheterna live kommer ju naturligtvis att sända under morgondagen kring det här. Men för tillfället så säger vi stort tack för att ni var med oss.